God morgon på er och välkomna till geologgen. Klockan är 10:08 och vi håller på att vakna till. Jag tror att vi har skrämt upp solen idag. Idag ska vi åka till Stockholm, närmare bestämt Vallentuna som ligger norr om Stockholm. Och där ska vi logga en hel drös med mystar. Det kommer bli till kämpigt, vi ska vandra i någon led där och sådana grejer. Men vi måste åka iväg nu, vi har liksom typ 1,5 timme dit. Så det är bara full fart framåt. Så där då är vi framme i Vallentuna. I den vackra skogen. Många fina höstfärger här. Vi ska låsa bilen och bege oss in i skogen. Jag tror det är åt det där hållet, va? Ja. Hur kommer man in här då? Det är typ så här första hänglåset. Och nu börjar regna precis lagom. Är det in här vi ska förresten? Men hur kommer man in? Skogen är låst. Ja, men vi kan gå under här borta nu. Vi klättrar över. Smidig jag känner mig. Åh. Hej. Ja, vad tog du för väg in då? Ja, så kan man också göra. Då ska vi se om vi kan hitta den första då. Bort här. Det ska vara en och en halv. Där borta är en ingång. Den kunde man ha tagit. Har vi någon ledtråd? Hejsa på gran. Den första är alltid svårast att hitta för man vet inte riktigt vad man letar efter. Kan det vara petrör eller är det bison eller är det något helt annat? Det var inte där igen. Nej. Hallå? Finns det något här? Ja, jag har ju liksom nollan. Ja, men den är här borta du är typ. Jag går bort, jag utökar. Jag ser något. Det var ju en rackare. Ett grönt petrör. Första loggen. Ska vi se om jag har någon penna. Här, titta. Nu gäller det att skydda loggboken för det börjar regna också. Så där då var första loggen klar och det kommer bli många till idag. För vi har gett oss på en geoart här i Vallentuna med, ja, jag vet inte hur många mystar det är, men det är ett par stycken, ganska många, runt en, jag kan inte ens gissa för det var så mycket, 50 stycken, 60 stycken kanske, eller ännu mer. Vi har 208 stycken på vår lista idag, men det är inte bara de här mystarna, det är lite andra intressanta cacher med. Så får vi se hur många av dem vi tar. Det brukar ju vara så att man har en lista med cacher som man tänker sig att man ska ta, men sen blir det nästan bara hälften av dem. Så där då har vi kommit in i skogen lite mer och vi är på väg till nästa cache helt enkelt. Ska vi se om vi kan hitta den här. Där, jag ser den. De är svåra att hitta de här gröna. Ja, där var den. Hitta en plats också. Det är väldigt många som har varit här och loggat den. Det är liksom 3 sidor och baksidor. Där har vi något. Och så är det mycket att ha i händerna. Så där, nu står vi där. Det är ungefär som att rulla in sin önskelista till jultomten när man var liten. Den var kilometer lång. Ja, mamma, har du min lista? Nu blir man mest glad för att man klarar en challenge ungefär. Skulle ni vilja ge mig en julklapp så får ni gärna göra det. Då kan ni gå in till en länk till min Ko-fi-sida. kofi.com/geologgen och supporta våra äventyr. Så vi kan ta oss ut på nya spännande äventyr som jag kan dela med er. Och till er som redan har gjort det så vill jag rikta ett stort tack. Det värmer jättemycket när ni väljer att stötta våra resor. Skön dag!
Vi är lite rädda för att det ska bli regn framåt eftermiddagen, så vi vill gärna trampa på lite så att vi kommer genom skogen. Det är ju lite jobbigt att gå här om det blir spöregn. Då är vi framme vid nästa cache. Och jag såg den ganska direkt. Det är ju bra när jag såg. Han sitter här. De är ju svåra att se. Jag sitter så här nära stammen. Det slog det mig också att jag matchar ju pettröret. Jag är grön, pettröret är grön. Skogen är grön. Ja, det var en grön dag det här. Men så ska vi omvandla de här blåa frågetecknen till en gul gubbe. Sådär. Nu är den tillbaka där. Och vi ger oss iväg mot nästa. Nu ska vi se, vi kommer fram till en korsning. Och vi ska gå däråt. Oj, här var det väldigt geggigt och lerigt. Frågan är om de har kört med motocross på den här stigen. Det kanske är någon sån här motocrossbana. Skulle man ju haft med sig och kört. Har ni loggat cachen någon gång med motocross i skogen? Eller för den delen hästrygg. Det har jag hört folk som har gjort. Tagit hästen och loggat cacher. På vilket annorlunda sätt har du loggat cacher? Skriv gärna någonting om det i kommentaren. Det kan vara kul att höra. Nu är vi snart framme vid nästa cache här. Det är bara 50 meter kvar. Så där då är vi på väg till nästa cache. Och den ser ju ut att vara lite lurig. Vi har tagit oss ifrån skogen och ut i ett träsk. Wow. Nu blir det geggamoja. Där var det ledigt. Det vill jag undvika. Var ska jag gå då? Jag tog mig fram. Då ska vi bara se om jag kan ta mig till cachen också. Oj, nu vart det mörkt. Det här tror jag kan bli svårt. Det är lite mörkt här inne. Och vi ska hitta den där gröna pettröret. Och jag har upptäckt att jag har jättesvårt att se de här gröna pettrören. Så det här kommer bli mycket intressant. Tur att jag har Karis, för hon kom och räddade mig. Hon hittade den. Hon bara så här, jag ser den så fort hon kom bakom ryggen på mig. Där, och den hängde ju liksom lite vackert där. Jättesvårt att se. Jag tar mig tillbaka ur träsket. Fanns det en bro? Fanns det en stig och en bro? Ja, då tar vi stigen tillbaka då. Okay. Och det säger de nu. Var tar du den då? Jag följer dig. Aj! Ah! Mina starka muskler bröt den där grenen. Ja, men titta, här är en jättefin bro. Den kunde man ju tagit. Ja, det är bra att jag tog den tillbaka. Det underlättar ju. Men så brukar det vara. Man tar liksom den närmsta vägen till cachen. Och sen tar man stigen tillbaka. Nu är vi tillbaka. Bra. Och så får vi inte glömma att spara ner den här. Nu känner jag mig som en älg som traskar genom skogen. Jag har lämnat stigen och tar mig längre och längre och längre in i skogen. Frågan är om det är en människostig eller en djurstig jag följer här. Jag har 45 meter kvar till cachen. Benen börjar bli lite trötta nu också. Jag har varit ute i 2 timmar. Men vi börjar närma oss slutet. Och jag blir fundersam på, ska jag ta mig upp där?
Kartan säger 25 meter däråt. Vi provar det, så sitter vi gå upp. Herregud, det här kommer bli svårt att hitta någonting. Det finns säkert en jättebra stig fram till det här. Vi går här. Här ser det faktiskt ut att vara en stig. Många täta granar. I en av dem ska det sitta den jag såg. Vad fan var det som pep? Det är som någon trampar på så här gummianka. I alla fall, jag hittade det jag sökte här inne. Där. Haha. Då var den signerad och återställd. Och jag tar ut riktningen till nästa. Vi har 190 meter i den där riktningen. Ser inte ut att finnas någon stig, men vi trampar på. Det ser ut att vara nedtrampad i alla fall. Det kanske är från tidigare geocachare. Eller så kan det ju vara från skogens konung, älgen. Jag känner också att regnet är på gång. Det börjar blåsa och det börjar bli mörkare. Tror det ej, men klockan är faktiskt bara 12 mitt på dagen. Och det är så här mörkt. Jäklar vilken stor rotvälta. Skapliga krafter när sånt där träd faller. Boom! Hoppas bara inte den landar på pettröret. För då kan den bli svår att hitta. Jag är nämligen 11 meter ifrån den. I den riktningen. Jag tänker att vi går runt rotvältan så får vi se om vi kan hitta den. Oh shit. Jag är ju 1,83. Det måste nästan vara en 3 meter upp. Här någonstans ska jag hitta någonting. Nu är det mörkt. Hallå! Vet ni vad jag tycker är farligast med de här skogarna? Det är de här grenarna som sticker ut i ögonhöjd. Man kommer liksom så här och letar efter cacher och så bara så här. Rakt in. Men jag kan liksom inte fokusera på att leta. Man måste akta sig för de här. Frågan är vart den är någonstans. Den är ju, jag har nollan här. Nej, där. Där. Jag ser den här. Det är så svårt att se när de är gröna. Där, titta. Här har vi en plats för oss att skriva på. Många har det varit på den här rundan. Geoart och många mystar är ju sånt som lockar folk. Då var den återställd. Ska vi se om vi kan ta oss ur den här mörka skogen utan att skada ansiktet i de vassa grenarna. Vart är ut? Åt vilket håll ska jag? Medan jag funderar på det så tycker jag att du ska trycka på prenumerera. Och så ger du videon en tumme upp. Kommentera gärna. Jag vill gärna veta era åsikter kring vad ni tycker om videon och även på de här frågorna som jag ställde under videon. Och så tackar jag er för att ni har tittat på den här videon. Stort tack och extra tack till er som prenumererar. Nu har jag hittat riktningen och det är åt det hållet. Jag ska ta mig tillbaka till bilen och åka härifrån. Vi hörs snart igen på nya äventyr. Ha det bra där ute!